Alltså, min fråga är fan... En sekund. Hejdå. Nej! Oh. Snälla. Aj! Jag tror inte ni förstår vilket helvete jag har gått igenom. När jag var liten, jag var på BB, hade ingen bror i hjärnan. Jag blev hjärndöd så dom. Nu står jag här, ägare av en MC-klubb. Vi är inte kriminella, vi har spelar bara kupp på fredagar. Och jag tror inte att ni förstår att problematiken den består. Även om du inte är en kriminell, även om du har mord på dina händer, tror inte ni förstår. Jag inte förstår. Jag har en grabb som städar min loge. Han står där i baren ute på krogen. Han super i sig vodka shots på krogen. Ja, och städar borden. Nu kommer Samsung. De har gått förbi. Ja, de kom på det. Åh, jävlar i helvete! Jävlar i helvete! Vilken jävla smärd! Ja. Mamma! Så jävla då. Nej Frida, du skulle... Nej Frida, jag har allt jag som jag har gjort. Du bestämmer. Ja, det var ju klart. Det är Turkiet som heter det! Jag går med i avfemina, alla i avfemina. Ta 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 ta